ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ميت يود الحمد فونك لله ابراد في الحمد تاس لله. تاليت من فولكن. بروتاس ويا تم بفال بروتاليت سوى هنا. الحمد لله. تمام تمام بدي تمام بشاري قوم إن شاء الله فرات السنت كل شيء عمران أنا سألت مبروك الحمد لله الحمد لله الحمد لله دبر الحمد لله الله يبارك فيك حياك الله ما الله مبارك. ببرد من برودر والله آمين. كل شيخ عمران ديفيز ان فروغا سم يعفوت الى الديلما الى اتامنس سم فوركا فاطمه من افتا موسى يا هرت انجري بو تيك توك نو سي نونتينغ انات ابلان تيل مي فوكا بليفيت اريا نا اسبري دان او سيك تيكس ابو فوكس دو يو جيب سام بابا بابا دو مي لاشي نوت انات ابلان فوكا بليفيت اريتيرا دا ابلان فوكا بليفيت اريتيرا فا اندرا او سي موسى ديفيز كيلا اسبري دي جريرز متستمر ofta är det, alltså det är relaterat ofta 99% till fiqh-frågor. Och då kommer ändå en fråga upp. Okej, Musa. Wallah, jag blir förvirrad. De säger så. Wallah, jag blir förvirrad. En gång jag hör det får, en gång man får, en gång man får inte. Vem har rätt? Hänger du med? Så jag tänker att vi Absolut, pratar absolut. lite om det idag på ett förenklat sätt. För jag vet att man kan prata väldigt djupt om det här, just det här ämnet. Om vi kan förenkla det, då vore det jättegrymt, inshallah. Och efter varje punkt så kollar vi om folk har hängt med. Har de hängt med? Vi fortsätter. Vi kör sån där stil. Absolut, absolut. Bra idé. Bra idé, inshallah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. Det här ämnet, det är ett väldigt stort ämne, det är ett djupt ämne, och med tanke på olika aspekter, med tanke på olika situationer, så går det att gå väldigt djupt i det. Men man måste ha vissa saker klart för sig, och ibland så har folk inte det, och det är hur man tar reda på ett svar. Det är det första. Vad du gör när du får ett svar, hur ska du tänka? Och när du hör olika åsikter, hur ska du behandla dem? Det här är mycket återkommande saker. För det första jag vill ta med, eller nämna och ta upp här, det är en sak som handlar om vem har ens rätt att ge dig ett svar. Det är viktigt att komma ihåg. Mycket bra fråga. Mycket bra grej att ta upp. Vem egentligen har rätten att svara? Vem egentligen har rätten att bedöma en fråga och ge dig det här svaret i en situation i den religion? Och svaret på den simpelt är att egentligen så är det en person som ska ha svarat, eller som ska ha denna slutsats som då ges svar enligt, som har en sån hög nivå att han är berättigad att ta såna här beslut. Och då pratar vi om det som kallas för mujtahidin på arabiska. Alltså han har kunskap om Koran fullständigt. Om hadither fullständigt. Om arabiska språket fullständigt. Om de olika recitationerna fullständigt. Om vad som är autentiskt fullständigt. Och så vidare av kunskaper. Det här är den första av kriterierna som finns för en person som ska ge det här svaret. Okej? Okay? När vi tittar på oss själva som studenter, möjligtvis du med dina studenter eller någon som frågar mig någonting, då egentligen vi fungerar som ambassadörer. Som ambassadörer. Vi har rollen i så fall inte att besluta de här frågorna, inte att ta de här slutsatserna, utan att föra fram som ambassadör den där åsikten eller en sådan persons slutsats till den som frågar, så att den förstår svaret på det den har frågat. Okay. Så det är en sak som också folk måste ha klart för sig, som har med oss att göra. Det är att vad vi gör i grund och botten i olika situationer, vi lägger fram, sprider, svarar, hjälper. För det hela har egentligen med en hjälp att göra. Vi vill bidra och hjälpa folk med deras problem och deras frågor. Annars egentligen, om det fanns någon riktig mujtahid kunnig på den nivån här i Sverige, då hade man frågat honom istället. Egentligen. Varför ska vi svara? Men det blir en ambassadörroll, eftersom det inte finns
sådana personer tillgängliga här. Okej, så vi får ta den rollen. Och vad är det vi gör då? Jo, vi använder oss av kunskapen som kommer av slutsatserna som kommer från sådana personer som har de här villkoren. Det är inte vi som beslutar saker. Det är inte vi som beslutar saker. Det måste man komma ihåg. Därför också, när det kommer till andra personer och oss eller andra än oss, så man måste komma ihåg att du är inte den som kanske har rätt att ta beslut i sådana här frågor. Du är inte den som kan komma fram till ett svar. Vad har du hämtat det här ifrån? Vem säger så här? Vad kommer det här ifrån? Vilken alim på den nivån? Vilken stor alim? Vilken bakom dig säger det här som du för fram som en ambassadör? För vi är inte på den här nivån när vi ska kunna ta beslut. Låt oss säga så här, Musa. En person kommer till dig med att hennes mamma har dött och så hon ska ta arv. Kan du nu direkt bara se arvfrågan, hon ska få en sjättedel och han ska få, den ska få en sjättedel, mamman där. Kan du räkna ut det här? Kan du bara se så här snabbt arvfrågan, vem som ska få vilka delar? Nej, man måste kolla hela. Det är riktigt svårt. Och då gör man så här, att man går tillbaka och kollar på vad de lärda, i den kaliber vi pratar om, den stora kaliber, vad de har sagt och hur de har löst såna här situationer, såna här frågor. Okay. Ett annat fall. Den här hadithen är den sahih, den är autentisk, är den sann, verkligen sann. Det är sant att vi kan ge ett svar som är ja broder, ja syster, jazakallah khairan. Den är autentisk. För att kortfatta svaret, man kan ju skriva en hel bok, en pdf också, och skicka 7 sidor varför ja och nej, men det är en helt annan fråga. Men vad är det vi har gjort när vi frågas en sån sak? Vi har kollat på de stora, officiella, kunniga, lärda på den här nivån som jag beskrev innan de kommer fortsätta med vad de har sagt i en sån här sak, och sen har vi fört fram det som en ambassadör. Okay? Den första av dessa villkor som finns för en sådan roll är kunskap inom alla dessa områden. Okay? Det är inte alltid lätt att hitta en sån, så folk får agera ambassadörer. Därför kommer vi in på också, vem tar man kunskap ifrån? Det är också en fråga som är kopplad till hela det här fenomenet. Vem tar man svaret från ens? Av de villkoren som nämns för en person som ens ska svara på en fråga, som ens ska ta sin fråga från, så är det vad då? Han ska vara lugn. Kolla, de lärde har nämnt villkor för en sådan persons legitimitet att ens föra fram ett sånt här svar. Svara en fatwa, svara en fråga. Lugn. Okay? Han ska vara gudsfruktig. Han ska vara pålitlig. Han ska vara avhållsam, lite försiktig, inte bara allting halal och inshallah, inga problem, man ska ta det lugnt, man vet inte, du vet, det är inte säkert, då får man backa lite och vi kommer komma in på det lite längre fram. Men det första jag vill ta med här, om vi ska se som svar på den första frågan, vem tar man svar från, då måste man titta lite på de här riktlinjerna. Är det en person som verkar ha koll på riktigt? Finns det kunskap där och i bakgrunden? Finns det gudsfruktan? Finns det trovärdighet? Finns det religiositet? Menar den här personen allvar? Och är den här personen försiktig? Eller är det bara, vet, jag vill göra lätt för folk, jag svarar som jag vill för alla ska må bra. Så länge alla mår bra, vi mår bra. Nej, man måste ha den här religion. Det är Allahs religion. Domar, Allahs regler. Det är inte lätt att bara slänga ut de här. Så om vi ska gå tillbaka till att svara på första frågan, vem, så ska de här kvaliteterna åtminstone finnas i en sådan person. Kunskap, lugn, gudsfruktan och att vara försiktig. Jag har en fråga, en motfråga. Till exempel nu, du sa så som vi gör. Och jag har förklarat dig, jag vet inte hur många gånger, att vad jag gör på Insta, det jag har lärt mig i Medina, det jag har studerat under 15 års tid och allting. Och, du vet, vi studerar ju fortfarande. Vi läser ju fortfarande, vi försöker memorera och repetera och liknande och läsa mer för att få mer kunskap. Men det tar ju aldrig slut. Och sen vad jag gör, jag paketerar den här kunskapen, jag gör den förenklad, jag pratar på ett superenkelt sätt. På just Insta och TikTok och vart jag än finns i sociala medier. Men en fråga, och det har i sin tur kanske sett, då kan det vara så här. Folk kan tänka sig, okej, jazakallah khairan Imran. Men det finns folk som gör videos
De pratar inte från sig själva. De har hört någon lärt säga. Sen gör han själv en video. Ser de lärda sig. Men han i sig själv saknar kunskap. Kan det inte då bli en fara att, ej, bara för att någon har läst någonting, det betyder inte att han ska bli en predikare i sådana här stora frågor. Och typ säga, ah, men jag såg en klipp på YouTube, så jag gör mitt eget klipp och säger, lärda har sagt. Men han har ingen koll egentligen på madhahib, alltså rätt skolor. Han har ingen koll på vad ulema egentligen säger. Han har bara härmat. Alltså, han har hört kanske någon känd YouTuber eller något säga. Och så gör han sin egen video. Hänger du med lite vad jag försöker säga? Jag förstår vad du Det är menar. mycket sånt som verkar. De tidigare lärda imamerna från de tidigare generationerna har sagt att al-ilmu yu'khadhu 'an al-mashhurin. Kunskap tas från de kända. Okay? Kunskap tas från folk som är kända. Hur menar man känd? Att den här personen är känd för att kunna saker. Han kan. Okay? Och då, det är ju inte det enda som krävs här, utan som jag sa så finns alla dessa egenskaper att ta hänsyn till som jag har nämnt här. Men att personen ska vara känd och verkligen bekräftad till att ha kunskaper, bakgrund och insikt i såna här frågor är en av de första villkoren som krävs när det kommer till att ta kunskap från någon. Därför, när det dyker upp någon på TikTok eller på YouTube eller någonstans här, du vet vem det är. Så det är exakt det här vi har idag. Det är det här problemet. Folk säger, bror, jag har hört... Varje dag jag svär, jag får såna grejer. Bror, jag har hört att det här är så stämmer. Vart har du hört det här? Nej, det var någon på TikTok som sa. Det blir så, vänta, vem som helst pratar om islam och du bara suger åt det. Sen bara, hej, stämmer. Vad händer? Jag tänker, ej, det måste ju finnas någon... Förstår du vad jag menar? Någon... Vad heter det? Motstock, eller? Ja, precis. Det är lite de här riktlinjerna jag pratar om, och profeten sallallahu alaihi wasallam har indikerat det här när han säger att kunskapen kommer tas bort genom att de lärda kommer att dö, och när de lärda kommer att börja dö ut så kommer folk ta okunniga, folk som inte är kända för kunskap, som sina muftis som svarar på deras frågor, och de kommer bli vilseledda, och de som svarar frågorna kommer också vara vilseledda, så det kommer bidra till att folk går vilse. Det är för att de tar okunniga, okända, icke bekräftade individer och personligheter, oavsett om det är på den högsta nivån eller om det är en ambassadör som för vidare den här kunskapen. Det är beroende på plats och situation, men det är icke verifierade individer i form av kunskap och trovärdighet. I form av kunskap och trovärdighet. När ni tar någon kunskap, oavsett vad det är, i religionen, oavsett, alltid måste ni kolla upp, är den här personen känd för kunskap? Är han en god och trovärdig person som jag ens ska öppna mina öron för? Annars, ta bort det. Lyssna, ska jag inte ens ta det från det här. Så en fråga. Om en ny ungdom sitter och scrollar på... För verkligheten ser ut så här, Imran. Jag pratar om de som är på sociala medier. För majoriteten av våra bröder och systrar, många är på sociala medier. Jag är på sociala medier. Alltså, vi är här. Du vet, man scrollar. Sen man kanske scrollar, det kommer någon, han ska berätta en hadis. Tjejen som lyssnar, kvinnan som lyssnar, vet inte vem det är. Är det fel då från personen att säga såhär, lyssna, alltså, eftersom jag inte vet vem det är, jag har ingen god tro till personen, jag vet inte om hadisen ens stämmer, så jag tar inte ens den här kunskapen. Men det kanske är sant det personen säger, men jag tar inte tills jag är säker på att ha säkra källor, folk jag har god tro till och verkligen litar på att de har studerat eller har kunskap. 100%, det här måste, det här är nummer ett, det är basen. Du måste ta och sålla din kunskap på det här sättet. Det är exakt så man gör. Exakt så. Får jag öppna kommentaren och bara se om folk känner igen det jag pratar om? Det här ämnet nu vi pratar är väldigt, försöker prata jätte tydligt och förenklat, alltså. Känner ni igen det jag pratar om? Att folk scrollar runt, ta lite här, lite där. Sen blir det en tvivel i islam. Man blir så, va? Vem har sagt det här? Någon på TikTok sa något. Någon i Insta har sagt något. Och det är hela tiden. Någon i skolan sa någonting. Någonstans har sagt någonting och det har blivit en... Inga frågor nu. Det kommer svara. Inshallah, vi kommer svara på väldigt mycket. Men jag vill se det här fenomenet, om ni känner igen det. Det här vi tar upp nu. Och det är därför jag får de frågorna hela tiden. Hela tiden. Ej, stämmer att man ska se den här duan 150 gånger? Vad har du fått det här? Jag såg en, wallah, jag vet inte, jag såg en video på TikTok. Jag såg en video på Instagram. Det var någon som sa i YouTube. Subhanallah.
Och därför också, Mosa, jag kan lägga till, därför också, det är därför också i kunskapsrelaterade situationer och frågor, det är därför också våra etablerade, alhamdulillah, plattformar är viktiga som plattformar. Islam.nu, din Instagram exempelvis, folk vet vilka ni är, vi är, du, jag, bröderna, Sheikh Abdallah, Sheikh Abdul Wadud, folk vet det här. Nu det är det al-mashhurin, man är känd för att stå på en känd, erkänd kunskapsplattform som har kunskap och trovärdighet i ryggen. Eller hur? Det är det det handlar om. Att ha exempelvis en sådan plattform att vända sig till eller veta att kunskap kommer från som är så att säga verifierad. Det måste för en person att leta sig dit. Att leta sig till trovärdiga, pålitliga och kända kunskapskällor. Och inte ta vad som helst, utan leta efter den etablerade, kända kunskapskällan. Och det är därför plattformarna finns som är välspridda. Och pågående. Liksom man ser att det är folk som har studerat, det är folk som är aktiva, det är folk som tar upp de här problemen, det är folk som är berättigade och svarar på vissa frågor och så vidare, som för fram referens och lektioner och så vidare. Så att det här är en av de viktigaste punkterna som bör finnas med i varje muslims liv som start på den här frågan, som start i den här situationen. Vi måste ta kunskap, våra svar, fråga de som vi har god tro till, som är kända för kunskap och som vi kan lita på. Där försvinner hälften, eller mer än hälften. Mer än hälften försvinner där. YouTube, TikTok, alla går bort. Vi ska inte kunna bygga upp en person och bara så att ingen missförstår. Det du menar, så att ingen missförstår. Ibland folk missförstår ibland, även när vi pratar superlätt. Nu menar inte Sheikh Imran att Islam.nu är de enda ni kan lyssna på eller ta kunskap. Det är inte det. Men när ni har god tro till någon, ni känner till plattformen, ni känner till oss. Det är ingen dold person. Och det där också en grej. Han är dold, ingen vet vem det är riktigt. Men jag har hört att han låter fett bra. Det är Islam, det är din religion. Det handlar om paradis och helvete. Även om någon låter bra, vem är personen? Vad han studerat, vem är han? Alla kan göra en video idag. Det är bara att öppna mobilen och spela in och bli känd. Prata om islam, du blir känd. Du blir känd alltså. Gör en skum video och prata, säg halal till något som alla typ har lärt sig haram. Du kommer bli populär. Och sen ska du börja prata om religionen. Och sen ska folk säga, det här är en kunnig person. Det är en av nackdelarna just med sociala medier. Sorry, en av dem, alltså, finns flera. Men just det här med islam, det finns ju folk som är kunniga som dyker upp i YouTube och TikTok och sånt. Alltså deras videos och sånt sprids. Men sen finns det väldigt många som bara pratar och ingen vet vem, man vet inte riktigt kanske vem de är. Förstår du? Och ibland så är dawa-konton och man kanske frågar vilka är det som står bakom det här. Vi vill vara anonyma, vi gör det här för Allahs skull. Alltså, Helt rätt. Så kom igen, vadå? Okej, ni gör för Allahs skull, det är bra. Men vadå anonyma, vilka är ni som svarar på frågor? Ramadan kommer in, de säger de pratar om halal och haram. Vem är ni anonyma? Det har inte ens existerat i vår religion tidigare, att man kan vara anonym och bara ge fatawa till folk och råd till folk och du vet, bestämma saker. Och sen man får ett stort konto och folk som inte vet bättre, de tittar, kontot har ändå 15 000 följare, de måste ha kunskap. Nej, att ha 20, 30, 50 tusen följare betyder inte att man har kunskap. Man kanske är duktig på sociala medier. Hänger du med lite? Jag tänker Imran. Helt rätt. Jag tänker tillbaka lite på den guldåldern i islamisk historia. De första århundrandena och de stora imamerna, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik och de här dök upp. Det fanns statligt personer och så att säga överdomare eller så att säga högsta domstolsdomare. Okej? Okay? Som var ansvariga för att sätta ut personer i de olika domstolarna eller länderna eller moskéerna och så vidare för att kunna svara på frågorna. Och att inte vem som helst fick de här platserna, de skulle läggas ut så att säga. Det skulle vara berättigat folk som svarar eller dömer folks problem och svarar på frågor i de olika områdena eller på de olika platserna. Det fick inte vara vem som helst. Det här var inte korrekt. Det kan inte vara dyka upp någon kille från ingenstans på gatan. Han ska börja svara folks frågor. Nej, det måste vara någon som är känd, som också har kunskap, som är utsatt, som är bekräftad, erkänt och så vidare. Det här är också något som då syns i historien, som finns i vår historia, som finns i böckerna, som är nämnt
eftersom man ville vara säker på att den som svarar, folk vet vem det är, en säker källa, och de kan ta svar från det. Så det är ett medel som finns. Det är en metod som alltid har funnits. Och så kommer det vara kvar. Men sociala medier har öppnat en värld som kan vara nyttig på många sätt. Men den har öppnat en värld också som är väldigt, väldigt farlig. Folk får reda på fel saker, för mycket saker, onödiga saker och allt annat som finns där. Det är tvåeggat svärd. Det är väldigt ibland farligt också. Den här nya strömmen av kunskap och fakta som nås. Inte bara religion, även i världen. Olika fake news och inte fake news och Allah alam. Så att, ja, abo, om fake news, la hawla wa quwwata illa billah. En annan live, inshallah. Jag lyssnar på den här ljudboken, en balans där de pratar om procent. Hur fake news sprids mer än äkta news. Och hur mycket procent mer det sprids. Och la hawla wa quwwata illa billah. Kolla, Sheikh Imran, det finns en annan grej som är. Du vet, ibland vissa, vi har ju haft den här serien om fyra imamerna. Jag tänker att folk får lyssna på dem för att lära sig om imamerna och sånt. Och för att kanske man skulle se varför blev de just kända. Men det är kanske ett ämne i sig, tänker jag. Hur historien om fiqh, vi får ha en egen live om det. Faktiskt. Ja, det får nog bli en egen live. Historien om fiqh, hur de spreds. Lite relaterat till vårt ämne idag, så kan man säga så här, att dessa imamer och deras rättsskolor, deras elever, deras kämpande för att lära ut fiqh och svar på frågor. För det är det som är fatawa. Det är slutsatserna som togs av dessa individer. Det är inte en slump bara att det blev centrerat på det här sättet och att de blev stora på det här sättet. Det är inte bara opsan. Utan i och med att de här fick en stor plats, var stora kunniga, fick stora roller, svarade på de här frågorna, var kända, hade den här nivån, de här imamerna och dessa rättsskolor, från Hanafi-rättsskolan, Maliki-rättsskolan, Shafi-rättsskolan och sen Hanbali-rättsskolan, och då i toppen på dessa fyra skolor, de fyra imamerna, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmed al-Hanbal, de här individerna och deras, så att säga, skolor, deras kunskaper, svar på frågor och så liknande, det här, de blev de som de blev för att de hade den rollen och den platsen och den respekten och den trovärdigheten hos människorna, att för att stoppa att vem som helst ska kunna dyka upp som gubben i lådan och tycka någonting och sprida någonting och komma med en slutsats som kanske är något helt annat, så begränsades det till dessa individers kunskaper och vissa andra, men generellt sett, och att kunskap skulle tas från dessa olika områden, från dessa olika imamer. Alltså så kan man säga, vilket Ibn Rajab nämner i en av sina böcker, att så som Allah subhanahu wa ta'ala bevarade Koranen genom att man samlade den när det behövde samlas, och att man bevarade då den recitationen som då användes så att inte folk skulle bli förvirrade av olika recitationer och så vidare. Det är ett helt annat ämne, men att Uthman radiallahu anhu samlade den som skulle spridas till de olika nya övertagna länderna och de olika liksom platserna, så att inte det blir någon krock i hur man reciterar och så vidare. Så har Uthman radiallahu anhu, vilket vi känner till, samlat mushafen enligt Quraysh skrivstil, ska man säga, eller deras i alla fall, precis då som när det var ett behov av att samla Koranen till en mushaf under Abu Bakrs tid radiallahu anhu, så gjordes det för att inte det ska bli en prövning med att inte vi har en mushaf redo, klar, samlad. Och precis under Uthmans tid, för att vi, de som det sprida ut sig och folk inte kanske läser Koran och kan Koran och de måste kunna gå tillbaka till någonting och kunna recitera rätt, så samlade man då den Mushaf Uthmani, som den heter, för att den skulle spridas till de olika länderna, där den skulle spridas till de olika områdena för att recitera, så man kunde bevara den så att det inte blev krock mellan någon som inte kunde recitera. Det är ett helt annat ämne, men jag vill komma till själva punkten här, att Allah subhanahu wa ta'ala på olika sätt låter det dyka upp olika händelser i historien som bevarar vår religion från att bli blandat med det som är felaktigt. Vi har Koran här och Mushaf. Vi har under guldåldern mellan 100 och 200 hijri hadith, världen, hadith, vetarna började dyka upp.
Hadithen har alltid funnits. De som kunde hadithen har alltid funnits. Det är profeten sallallahu alaihi wasallam hadither. Men nu blev det jätteviktigt att skriva ner dem och få ner dem i olika samlingar. Det gjordes då för att inte folk ska kunna hitta på och ska kunna hitta på, skriva egna saker. Så Allah subhanahu wa ta'ala lät ett folk dyka upp, ett par stycken, ett par hundra stycken här och där, olika antal som gjorde det här arbetet. Det var inte alla som gjorde det. Så när det kom till att samla Al-Quran, samla mushafen, då var det en grej så att inte det skulle missförstås. Sen kom det till att samla, ska sprida ut den här mushafen till olika delar, då blev det en grej. Och sen blev det att samla haditherna i olika samlingar som Sahih Bukhari, Sahih Muslim, sådär, då blev det en grej. Och här kan vi se jämförelsen med den här situationen, att precis på samma sätt för att skydda islams fiqh, svar på frågor, fatawa, från att komma och blandas med skumma och udda och konstiga åsikter. Allah lät dessa fyra imamer och deras rättsskolor dyka upp för att vara källorna, eller så att säga den centrala punkten till rättigheten att lära ut och svara på dessa frågor som av de kunnigaste under den här tiden, så att inte folk vänder sig till folk de inte känner till, någon som de inte vet vem det är, någon som tycker någonting annat, utan den blev en centralisering av själva kunskapen. Så man kan säga så här, Musa, med den här bakgrunden jag försökte nu förklara lite lätt och hoppas att folk förstod, Allah har låtit fiqh vara ren, alltså fatawa, svar, frågor, halal, haram, låtit den skyddas genom dessa rättsskolors uppkomst. Och att det blev de och deras kända imamer som blev fanbärarna, ståthållarna av den här kunskapen. Så att det inte kunde dyka upp höger och vänster, Allan och Allan, som skulle svara på frågor. Så att ingen bara kan dyka upp en moské och säga en sak. De säger, vänta. Vad säger de här stora fuqaha, imam Shafi'i, imam Ahmed, vad säger de? Vad säger, vem är du? Det blev en sån miljö att ingen ska kunna komma upp och bara säga en grej. Utan vänta lite, vi kollar med dem som vi litar på, de här stora fuqaha. Allah har låtit, det är slutsatsen, Allah har låtit kunskapen i fiqh vara rensad från detta fenomen genom att ge den här statusen till dessa fyra rättsskolor så som Allah har gett det. Det betyder inte att det under tiden inte funnits andra åsikter. Det har funnits. Det har funnits under den här tiden någon som tyckte någonting annat. Säg det fanns exempelvis åsikt om att när man ber janaza, man behöver inte ha wudu. Fanns åsikt, Imam Sha'bis åsikt. Imam Sha'bi ansåg att när man janaza, det är inte riktigt, riktigt som salat, så man behöver inte ha wudu. Åsikt. Du ska be salat al-janaza över den som är död. Salat al-janaza som man ber över den döde, man ska be den utan wudu. Sen finns det en åsikt som säger att den som svär eller den som gör en synd, han bryter fastan i Ramadan. Det är viktigt, kolla. Det är viktigt att förklara det här nu på en gång innan någon var inne nu och går ut och säger, hej walla, de sa att vi svär fastan. Förstår du? Folk, de går ibland, han kommer in, han gör två skillnader, han går ut. Jag ser att det här, det är inte rådande, erkända och styrkta åsikter som jag nämnde. Det här är så här udda åsikter som dök upp någonstans, någon hade den och den bara finns, du vet. Och man avvisade de åsikterna. Man avvisade dem och man var arg och man kallade dem för udda, du vet, så här, lämnade. Kolla här. Vi kan jämföra det här med hadithvärlden. Imamerna inom hadith, de tyckte inte om hadither som är så att säga kallas munkara eller shadda. Det är så här, de var lite försiktiga när det kom till en hadith som ingen kan förutom en person. De säger, varför kan bara du den? Varför inga andra? Varför kan inte folk den hadithen? Det blev så här, var lite försiktig. Den här, wallah alam. Man utgick från att alltid lära sig i grund och botten haditherna som var kända hos folk. För det är de som folk kan. Och det är de som har gått i led från profeten sallallahu alaihi wasallam vidare. Eller hur? Okej. Okay. Jämför vi med det så är det samma sak här i fiqh. Det där är hadith, det här är fiqh. Det här är de kända, stora, erkända imamens slutsatser i frågorna. Som människorna har förtroende för. Som människorna har bekräftat. Som människorna har tillit till. Och så kommer någon bara säga, jo men om man svär det bryter pasta. Nej, vad säger du? Vad är det för att? Så det där baserat på vad och allt. Det är långt, men, så att, för vad jag försöker säga, eller det jag försöker ge bevis för här, eller belägg för, det är, man måste se dessa etablerade imamer och rättsskolors existens som ett skydd
från att just hamna i att bara för att någon säger och bara för att det finns en åsikt jag kan hoppa på tåget. Nej, det är inte så lätt. Det här, vänta, jag hoppas att alla, vänta, alla hänger med. Förstår ni? Man hör det här, man ska respektera det fiqh, man ska respektera varandras åsikter och sånt. Men den grejen är sann, men den har dragits till en gräns att så här, vad den är för åsikt som finns där ute som någon har sagt, det är chill. Även åsikten är avvisad och ulema genom tiden har sagt haram och konsensus ibland, du vet, ijma, att det där är helt fel. Så bara för att den finns, och det är det som är felet med föreläsare och alltså, jag ska säga, folk som predikar på internet och inte har kunskap på riktigt och inte har visdom, ingenting, bara sprider grejer och sen säger att ah, det finns, åsikten finns. Och islam funkar inte sådär. Bara för att åsikten finns någonstans och den har kommit ut, du vet. Förstår du, tänk om jag hade lärt ut den där. Hey, imorgon janaza, ingen bara, jag behöver inte ha vodå ungdomar, det är kallt ut. Gå bara och gör janaza, strunt och vodå. Förstår du? Folk skulle säga, vad säger du Mosa, vadå strunt och vodå? Och vissa skulle tro på mig. Och sen när jag blir tillrättavisad och ställd mot väggen, jag säger, vadå, då, åsikten finns. Av vem? Alltså det fanns en imam 700 år sedan, han hade gått. Förstår ni? Om vi gör på det där sättet, syskon, vår religion kommer att vara lek. Det kommer bli skoj. Och jag nämnde det förut i en live till er. Det kommer bli skoj. Om jag hämtar alla shudud åsikter och jag följer alla åsikter som de stora lärda genom tiden har avvisat, ni kommer inte känna igen religionen längre. Ni kommer tänka, va? Vad är det här han följer? Och det, jag vill säga en grej, Imran, bara. Ibland det känns som att vissa, det känns som att kanske vissa tänker att det är lite så här, lite coolt att vara lite udda, du vet, från alla andra. Jag har kommit fram till en grej, du vet, även om du vet de största lärda och även om alla typ ser någonting, jag har fattat en grej. När ni ser den där personen som har fattat det där, som du vet, de där tidigare, ingen har fattat, men han har fattat, vet att han fattar ingenting. Jag driver inte med. Var försiktig med en religion. Ska ni följa en snubbe som lever idag och bara dyker upp och gör YouTube-videos och kanske driver och skojar och driver runt, och ni lämnar stora imamer genom tiderna som har memorerat och förstått och haft alltså kunskap på en annan nivå, vi snackar annan kaliber i Koran och hadis och arabiska språk och tafsir och fiqh och usul och fiqh och jag vet inte vad. Ni lämnar alla de stora imamer genom tiderna och till idag för att någon, han låter fett grym, han är fett mystisk, han låter fett bra på YouTube. Vem är han? Ärligt talat, syskon. Tänk Mosa, jag tänkte på en sak som var ganska intressant faktiskt. Du vet, huvudkunskaper som man har med att göra i islam, det är arabiska språket, okay, al-lugha, och al-Quran, att recitera al-Quran, och att studera hadith, och att studera fiqh, okay, halal haram. De här fyra kunskaperna, arabiska språket, Quran och qiraat, att läsa Quran, hadith, och fiqh, alla har någonting som kallas för shad, udda, som inte accepteras. Mm. Det här är en arabisk böjning, en grammatisk regel, den är shad. Araberna pratar lite så, kastar den. Och det finns allt det. Att citera Quran, den var inte godkänd av de som kunde Quran och kunde qiraat och blev välkänd. Det var någon udda, någon som kanske läst fel någonting, vi lämnar den. Hadith, det är inte den som hadithvetarna känner till, som är bevarad och bemästrad, utan det är någon udda där borta som kunde den. Wallah alam, vi litar inte på den, shad, man lämnar den. Samma sätt fick också udda, konstig åsikt här, höger, vänster, någonstans, också shad, vi lämnar den. Det är jätteviktigt. Det betyder inte självklart att bara för att under en tidsperiod eller en tidsepok eller i ett land eller någonstans, bara för att någonting är känt, att därför den är bra också, eller att det är rätt. Det är inte så. I vår tid 2020, någonting jättekänt att göra, så alla gör det, sen den är känd. Nej, vi pratar om erkänd från de källorna som är etablerade, som exempelvis de fyra rättsskolornas syn på fiqh. För det är de som blev de huvudsakliga källorna. Precis som vi har huvudsakliga hadithvetare, huvudsakliga hadithsamlingar, huvudsakliga arabiska böcker. Allt har sina grunder. Och här fick också grunden. Tayyip, jag har en svår fråga kanske. Eller jag vet inte vad jag ska kalla det. Det kan komma folk, speciellt i vår tid, som säger, lyssna, vi måste reformera hela det här grejen.
Glöm de gamla grejerna, glöm de fyra rättsskolorna, glöm allt det där. Vi gör om, vi gör på nytt, vi tänker nytt. Nu det är nya grejer, vi har bitcoins, vi har, inte för att okay, det finns fattomsorg, men jag menar, vi tänker om hela systemet. Förstår du? Jag vet att det har varit haram och jag vet att tusentals år har sagt det är haram, men jag tänker 2021, yani, låt oss göra om usul, låt oss göra om grunderna. Låt oss komma fram till, jag vet till exempel att i islam, till exempel en kvinna som är muslimsk kvinna kan inte gifta sig med en icke-muslim. Och alla vet det här. Förstår du? Och bevis för det och allt. Men jag tänker nu. Ärligt, ärligt, 2021. Why not? Förstår du? Och jag kan dra fett med exempel. Alltså hur många exempel som helst med grejer som folk tänker. Ärligt, kasta de där. Ingen bestämmer över religionen. Du vet, man pratar på sådana här skumma sätt. Walla, idag. Jag har sett allt möjligt här ute på nätet. Från våra egna bröder och systrar muslimska i Oman. Och man blir ledsen och man blir rädd nästan. Till attityden till islam. Attityden till, alltså hur man kan svara ibland på profetens ord. Så här, ja men profeten sa sådär. Bara, för han visste inte hur det skulle vara idag. Man bara, va? Det är ett stort problem, den här reformationstanken som folk har ibland. Den är helt fel, den är väldigt oislamisk och den får en person att tro att Allahs sharia, Allahs regler, Allahs religion, Allahs uppenbarelse, att den inte ska fungera i alla tider. Och det är att tro bristfälligt om Allahs religion. Allahs regler och religion funkar i alla tider. Nya fenomen som dyker upp, man får titta på dem och sen enligt bevisen och ljuset döma dem. Det är sant. Men reformation som betyder att förut det var så, nu det ska vara annat för det är annat. Det här är inte korrekt. Det här är helt fel. Allah subhanahu wa ta'ala har prisat profeten sallallahu alaihi wasallam sahaba. Sallallahu alaihi wasallam. Hans följeslagare. Profeten sallallahu alaihi wasallam han sa khairun nasi qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Det bästa folket i min generation, sen den efter, sen de därefter, det kommer vara de som vittnar falskt och så vidare, det som nämns i den hadithen. Men profeten sallallahu alaihi wasallam i den hadith har talat gott om de första generationen. Okej? Okay? Allah subhanahu wa ta'ala säger att de sahaba följeslagare som antog islam från Mecca och de i Medina, walladhina tabauhum bi ihsan, och de som följer dem i gott, följer sahaba, följer slagarna. Det här är utgångspunkten. Det här är utgångspunkten som vi i islam går tillbaka till. Ahlus sunnati wal jama'a. Wal jama'a, vad är det någonting? Jo, hålla fast vid sahabas al jama'a. Det som sahaba var överens över. Det som sahaba stod för. Det som följeslagarna hade som religion. Det är de grunderna. Det är den förståelsen. Det är den religionen som vi bevarar i att följa hela tiden. Sen kan nya fenomen bedömas i sin tid. För det fenomenet det måste man bedömas. Inte, ja. Man ska inte, det man ska inte heller, nu när du berättar det här, jag kan säga att man kanske skulle ha svarat på det. Ja, ah, men vadå? Idag det finns internet. Idag det finns mobiler. Det fanns inte förut. Hur ska vi veta om det är halal eller haram? Vet du, man svarar med en attityd som är jättefelaktig. Och då, till exempel jag har fått nu, kan du göra en video om att röka på yani weed hash yani och marijuana och sånt att det är haram. Kan du göra en sån video för att nu det finns folk som säger det står inte i Koran, förstår du? Så om det inte står i Koran, jag kan göra det. Kan man det här tankesättet, kan man göra så här? Det kommer en ny drog. Den gör helt skitsad, men det står inte i Koran om den här drogen. Nej, det är inte korrekt. Hur gör vi då? Hur kan vi veta? Vad gör vi? Till exempel, hur kan jag veta nu att röka på är förbjudet? Det är inte en bra fråga, jag vill bara sticka in det med den nu här. Hur kan jag, om nu lärda säger, kolla, för lärda kommer ut, ulema kommer ut, ahlul ilm, folket av kunskap säger haram. Så kommer någon idag och säger, lyssna, vem är de här lärda? Jag behöver inte följa dem, det står inte i Koran, så länge det inte står i Koran, jag behöver inte följa något. Jag följer bara Koran. Jag får inte lärda, eller hadis och liknande, förstår du? De är människor. Ja. Hur ska man svara på det? Först och främst, Musa, Allah subhanahu wa ta'ala i Al-Quran säger Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Lyd Allah, följ sändebudet och de som har kunskap. Okay? Folket av kunskap.
Så Allah beordrar att själv först och främst vi ska följa folket av kunskap. Det andra, Allah säger fråga folket av kunskap, ahlul ilm, folket av kunskap, fråga dem om du inte vet. Ja, och när du inte vet, för att det inte står i Koran, det är för att du inte vet vad som står i Koran, tyvärr. Du vet inte, det är därför du säger så här. För du har ingen aning om vad som står i Koran egentligen. Då Allah säger till dig, vänligen fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, fråga folket av kunskap om du inte vet. Om du gör det, om du går tillbaka till de kända och så att säga erkända källorna och kunskapsfolket som vi har i islam traditionellt sett, det här måste man komma ihåg, det kanske inte alltid är helt korrekt att använda sig av termen traditionell islam, för det vänds och vrids hur som helst, men det jag menar med det är den linjära kunskap som vi har fått från profeten sallallahu alaihi wasallam och hans efterföljare och deras efterföljare. Och så har kunskapen och förståelsen av islam gått ner ända till våra lärda idag. Det är så man har bevarat kunskap. De frågar dem. Därför att nya frågor dyker upp och nya beslut måste tas. Det är sant. Corona, hur ska vi be? Corona, hur ska vi begrava? Corona, hur ska vi janaza? Det kommer upp. Men hur vi ska döma och se på de här frågorna, det går tillbaka till hur man förstod islam då. Det går inte tillbaka till de domarna som gällde då. Det går tillbaka till förståelsen av islam och kunskapen inom islam, hur man såg det då. Hur såg man på fenomen inom handel? Vad kan det här liknas med? Och där har vi det igen. Okay. Hur såg man islam från profeten sallallahu alaihi wasallam och hans följeslagare? Hur såg man på rusdrycker och saker som skapar rush och rus, vet du, som man blir påverkad av berusningar. Hur såg man på det? Okej, Koran nämner bara alkohol, nämner ingenting annat. Okej, men hur såg då profeten sallallahu alaihi wasallam, som har sagt andra saker, hur såg profeten sallallahu alaihi wasallam följeslagare på sådana saker som dök upp under deras tid som var berusande? Hur har de svarat? För de har ett synsätt. Det är det här synsättet som har kommit ner och bevarats genom dessa etablerade skolor och kända element. Sen dyker upp alltid någon på kanten där ska tycka någonting annat. Han fick inte plats. Man tryckte bort det där. Någon kom med musik halal. Nej. Det vi känner till från profeten sahaba, från profeten deras elever, från dessa stora kända imamer. Alla överens säger nej. Var kom du ifrån, säger här från ingenstans? Jo. Nej, bort. Halas. Det här är hur man måste förstå fiqh. Det här är hur man måste förstå islam och kombinera texterna i islam, Quran och hadith, med förståelsen av texten av Quran och hadith. Det är inte bara att det står. Förstår du vad som står? Det står inte i Quran. Okej, vänta. Du förstår vad som står i Koran. Du vet hur man tolkar och vad det innebär. Och generella situationer, specifika fall och allmänt och unikt och undantag. Du kan det här. Eller? Så du vet exakt vad som står i Koran. Det är den här kunskapen som vi har tagit från dem innan oss. Och de tagit från dem innan dem. Och de tagit från dem innan dem. Jag har sett i hadith och Sahih Bukhari tillbaka till profeten sallallahu alaihi wasallam. Min sheikh berättar för sin sheikh, berättar för sin sheikh, tillbaka till Imam Bukhari tillbaka till profeten sallallahu alaihi wasallam. Sara, du har sanad. Ja, jag har sanad i Sahih Bukhari. Så att, folk måste förstå vad du har precis har sagt. Okay. Det är inte, du sa att du har sanad till profeten. Som att du har en bokal i hemma. Låt folk förstå. Hängde ni med syskon? Vad sanad betyder. Alltså en kedja. Vänta, förlåt folk. Vet du hur mycket grejer jag vill gå igenom egentligen idag? Jag vet inte om folket orkar, om vi hinner. Hur ska man förstå? Om någon har en annan åsikt, ska man tjafsa och bråka? Ja, det är en bra fråga. Hur gör vi när de... Varför hade de lärde olika åsikter? Det får nog bli många lives. Alltså. Vi måste göra avsnitt två. Alla, vi måste göra inshallah avsnitt två. Imorgon. Absolut. Kan du imorgon eller? Imorgon. Ja, jag kan imorgon. Inshallah, bi'idnillahi ta'ala. Vi måste göra ett avsnitt två. För att de här... Vi kollar hur långt folk orkar idag. Syskon. När Sheikh Imran säger jag har en sanad till profeten sallallahu alaihi wasallam, Bukhari. Ja, Bukhari. Det betyder att du har tagit en hadith från en sheikh, eller hur? Som har tagit från en annan sheikh. Som har tagit från en annan sheikh. Som har tagit från en annan sheikh. Annan sheikh. Tillbaka till profeten sallallahu alaihi wasallam.
Profeten Ali sallallahu precis. Nu, egentligen, den där hadithen i Sahih al-Bukhari, Allah. Den finns ju redan i Sahih Bukhari. Den finns ju i Sahih Bukhari. Och Imam Bukhari har sin kedja i Sahih Bukhari, redan där. Hadithen är bevarad där för länge sedan. Okej, för 1300 år sedan ungefär. Så varför har jag en kedja? Varför har jag tagit en så att säga sened? Varför? Jo, bara för respekten och önskan att våra kunskaper ska vara kedjade till dem innan oss. För att det är de profeten sallallahu alaihi wasallam talade gott om och Allah beordrade att vi ska följa. Det är ingen reformation här, kompis. Det är kedja. Hoppas att folk har förstått det där och inte missförstår det vi försöker prata om. Nya saker händer, nya fatawa ger. Det är två olika saker. Våra lärde, kolla, ibland jag kan följa lärda som säger en sak och Imran följer vissa andra lärde som säger en annan sak. Vi tjafsar inte, vi bråkar inte, det där. Men för att förklara det där, jag tror... Ja, det är ju, det är mycket hur kan grejer. Man förklara det här på enkelt sätt? Nu, vi måste förenkla, wallah, alltså på riktigt. Jag vet att man egentligen, det här är en lång kurs på 20 lektioner kanske, men låt mig fråga så här. Nu vi har folk i Sverige, majoriteten av ungdomar muslimer, han går i skolan, han har fotbollsträning, hon gör någonting, han gör någonting, du vet, de pluggar inte islam 7-8 timmar per dag. När de vill ha ett snabbt svar, alltså hur gör de då? Förstår du? Vad går de till? Vad kan de gå tillbaka? För nu kom ihåg, jag pratar inte om en talib al-ail, en person som söker kunskap varje dag. Han går i islamisk skola, han söker någon islamisk kunskap på hadis, han läser 5-6 timmar. Nej, nu är en vanlig tjej, nu pappa får göra grejer i sitt liv, eller en kille, och nu han vill ha ett svar. Vad gör vi började lite på, vi började lite på att tala om vissa av dessa egenskaper som ska finnas hos den som svarar på frågor och den som man frågar frågor, okej? Okay? Om vi håller kvar det, så är uppgiften Allah har givit människan, systern, brodern, skolan, är att fråga den som har kunskap, den som är känd för kunskap, den som är pålitlig och trovärdig och man har god tro, kan den här kunskapen. Man frågar den, jag har det här och det här problemet, eller det här och det här har hänt, eller vad gör man då, hur gör man då? Och sen i god tro, till att den här personen man har vänt sig till kan, är erkänd eller godkänd eller trovärdig och alla de sakerna vi har nämnt hittills, man går på det och håller sig där. Det här är egentligen den lätta, tydliga vägen som folk ska göra eller som de ska gå på. Det är precis vad Allah subhanahu wa ta'ala beordrar dem, han säger fråga folket av kunskap om ni inte vet. Det här är utgångspunkten, det här är regeln. Någon som är känd kanske för kunskap och någon de har god tro till. De litar på. De litar på att han kan ge mig ett svar och förstå det där jag inte förstår. För han kan ju också skriva en bok åt mig och fatta ingenting. Men jag litar på att han den här, han kan det här. Inshallah, han har studerat och mashallah och han kan lektioner och jag tror på han. Och han lär bra grejer och ja, trovärdig sådär. Så ja, om de här som jag så att säga egenskaperna fylls ut i att den här personen är känd för kunskaper. Och är trovärdig, då är uppgiften att man vänder sig till den här personen när man har en fråga och frågar och går på svaret. För mer än så kan du inte göra. Du kan inte börja researcha hem och hämta papper och penna och börja dra verser och streck. Utan du måste fråga någon som du kan lita på. Har du gjort det, har du fått ett svar, så kan du gå på det eftersom du inte kan göra mer än så. Du går i god tro och i tillit till att den här har gett dig ett svar. Allah är nöjd. Hur gör vi? Nu, kom ihåg att jag alltid utgår från majoritet, alltså en ungdom muslim. Hur gör han nu? Han kommer in i en live, han hör, ej man får göra sig och så. Sen han går en annan dag, han lyssnar en annan live, han hör, ej man får inte. Han blir förvirrad. Eller han kollar YouTube-klipp. Sen han kollar på min live. Sen han blir förvirrad. Vad gör en sån person då? För det där händer hela tiden. Jag förstår. Det är bra. Om vi utgår från den här nivån att folk inte är på en högre nivå av insatt kunskap och kunskapssökande och sådär, vilket oftast folket man kommer i kontakt med är, de är inte på en sån nivå. De är normala, våra bröder och systrar som vill bara ha svar och lära sig sin religion, hur man gör inte det. De kan inte gå djupare in på saker. Det ska man komma ihåg. Att kanske för någon som kan gå in djupt är annorlunda, och den som inte kan, det är annorlunda. Och nu de som inte har mer kunskaper och så, vad ska den göra?
Det finns en praktisk metod som är vad den ska göra när det blir olika åsikter och den här olika saker. Och det finns en teoretisk punkt som är viktig att ta med också. Den teoretiska punkten, alltså vad som är viktigt för varje person, det är att den ska basera sig på sin gudsfruktan och att vilja, kolla avsikten, att vilja göra Allah nöjd. Okay? Att vilja göra Allah nöjd. Därför brukar ulama säga, de lärda brukar säga, attaqwa taqwa wal fatwa fatwa. Guds fruktan är Guds fruktan och ett svar är ett svar. Alltså, någon kan ge dig ett svar, men om du inte känner att nej, men det här, jag vet inte, Allah, det är osäkert, jag känner inte riktigt att det här kan vara okej. Det kanske är bättre att hålla sig undan, göra någonting annat istället, då är det att föredra. Och det är det profeten sallallahu alaihi wasallam säger, som det återberättas av Awabisa bin Ma'bad radiyallahu anhu, som säger att profeten sallallahu alaihi wasallam sa till honom, han sa, istafti qalbak, fråga ditt hjärta. Hallå, fråga ditt hjärta. Och han säger, profeten alaihi wasallam, att det goda, det är det som man finner lugn av i hjärtat eller i sig själv. Och det dåliga, det är det som skakar till i hjärtat, som man känner osäkerhet kring. Så wa in aftaka an-nas wa aftaka. Oavsett om folk ger dig massa svar och någon svarar på din fråga, fråga ditt hjärta nu. Fråga ditt hjärta. Känner du oro kring det här? Du har frågat nu någon. Okej? Okay? Det här, vad sa jag? Det här är den teoretiska punkten i frågan. Det är att, känner du obehag eller oro i själva situationen? Kanske det är så att den som du frågar inte har förstått hela saken. Du känner att du har frågat dåligt. Kanske alla detaljer inte finns där. Han kanske inte förstod vad jag sa. Han kanske inte vet exakt vad jag menar. Man är osäker. Eller till exempel, alltså, jag fick svar, men det känns fel. Det går inte. Det är något konstigt. Okay? I sådana fall som profeten Ali sallallahu alaihi wasallam här säger, han säger, istafti qalbak. Fråga dig själv. Alltså, fråga dig själv en gång. Att är du osäker, då ska du, som sagt, att taqwa, taqwa och fatwa, fatwa. Guds fruktan är Guds fruktan och fatwa är fatwa. Då går du tillbaka till din Guds fruktan och backar och håller dig undan. Kanske fråga någon annan tills du känner dig säker och är övertygad över att det här är förståeligt och detaljerat. Vad det här går tillbaka till, det är en sak som många, många glömmer bort när det kommer till svar på frågor. När du frågar en fråga, syster och broder i islam, så går också denna handling in på din avsikt. Varför frågar du? Frågar du verkligen för att göra Allah nöjd? För att göra rätt i ditt liv? För att inte hamna i fel? Okay? Eller frågar du för att hoppas han säger ja, sen jag kör bara? Den här avsikten, den är skillnad mellan synd och god handling. För du kan få ett rätt svar och du kan göra rätt åsikt. Okej? Okay? Alltså göra rätt ifrån dig. Men ha den där egentliga hoppas han säger jag vill flyga. Och du får synd för den där avsikten. Den där avsikten, det är fel. Och du får synd för den avsikten. För syftet ska vara att frukta Allah, vara god, göra rätt. Eller hur? Så förstår man det fenomenet först av allt, så tror jag många saker försvinner. Att vänta lite, vad säger han? Ta det lugnt. Han sa någon konstig grej. Jag har hört många andra saker. Folk jag tror på, kunnigaste, de säger någonting annat. Wallah, jag vet inte det. Då ska man gå tillbaka till sitt hjärta. Då ska man gå tillbaka till sin gudsfruktan. För den är avgörande. Det är den teoretiska biten som alla alltid ska ha med sig. För din avsikt är alltid avgörande i hela den här saken. Och därför sa de tidigare imamerna att man inte ar-rukhas fatazandaqa. Att den som försöker leta kryphål och leta sådana underrättelser, bara jag får som jag vill och det är nice, han kommer bli hycklare. Han är hycklare. Men det är inte så det går till. Alla de fyra rättsskolorna är överens över det här är inte tillåtet. Du måste med god tro fråga den du litar på, med Guds fruktan och att du vill göra Allah nöjd. Och du får inte hoppa runt bara för att gynna dig själv. Nej! Det är konsensus på att det här är haram. Du får aldrig göra så. Det är för att avsikten är helt fel. Det är i alla fall den teoretiska biten som ska finnas med i varje bror och syster sätt. Att vänta lite. Om du inte är säker, kolla upp. Om du frågar någon annan. Fråga någon som du kanske kunnigare än han. Kanske mer känd. Kanske du känner tillit av han. Riktig sheikh, mashallah, han är duktig. Kolla. Utveckla.
detaljera och vara säker. Den praktiska biten, du hör en åsikt här, en åsikt där. Du frågar Musa, Musa säger en sak. Du frågar Imran, Imran säger en sak. Och du känner båda, mashallah. Han också, jag tror på han. Jag tror på han också. Han har kunskaper, Medina, Medina. De var med bästa vänner tillsammans. Men de olika åsikter, vad gör jag? Första elementet som jag nämnde, det var att gå tillbaka till din Guds fruktan. Och det är det som är avgörande i första hand. Men sen, den som du har tillit till, oavsett av dessa två åsikter, tre eller fyra eller någon annan eller någon fjärde, du går på det i god tro och lämnar resten. Du behöver inte tjafsa längre. Du behöver inte hoppa längre. Du behöver inte vara orolig längre, utan du går på en av åsikterna eller en av slutsatserna som du känner dig lugn med att du verkligen gör Allah nöjd med. Och det kan vara ibland på grund av att man kanske tycker att den ena personen känner jag har mer kunskaper än den andra. Han verkar kunna mer, han verkar kunna vara mer insatt kanske. Jag håller mig där. Eller, ja, det här är mer säkert, jag håller mig där. Det finns element som kan styra det här. Men i slutändan, som Imam Nawawi rahimahullah nämner i förordet till hans bok Al-Majmu, i slutändan, när det kommer en sån här situation, du väljer en av åsikterna och sen kör du på det. Du kan inte göra annat. Jag ska det. Men du får aldrig komma ur den här cirkeln och hitta på ett eget svar. Nej, jag tycker att man gör så här. Nej, du måste gå tillbaka till kunskap och kunskapens folk för att få en slutsats. Det är egentligen kortfattat hela processen. Det är jättekortfattat. Alltså, det går inte. Alltså, jag vet, det är ett djupt ämne. Vi hade kurs om det här i många veckor, flera månader. Hur lång tid tog kursen? Ja, det är 7 månader har vi gått in där. 7 månader, vi försökte förklara på 5 minuter, 10 minuter. El Mohim, syskon. Jag vill göra en disclaimer så att folk inte tänker så här. Varför säger, när ni säger att folk inte studerar och sånt. Jo, det finns, jag är en syster. Kanske någon sitter bakom skärmen och tänker, jag studerar islam varje dag. Vi pratar generellt nu, bara generellt ungdomar, muslimska ungdomar som är upptagna i dunia, upptagna med saker. Läser inte hadis och fiqh och sånt 6-7 timmar per dag. Förstår ni? Man går till vanliga skolan här i Sverige. Hänger ni med? Jag pratar om oss i vår community. Förstår ni? Sen finns det ju de bland dem som mashallah hela tiden läser Koran och hadis och lyssnar på lektioner och poddar och du vet, söker kunskap, åker utomlands. Bland. De här finns också. Förstår ni? Men nu, de här svaren är för den här som går in och scrollar. Han som du vet, han ena dagen han gör någonting, sen nästa, sen han med dina studenterna live och han ska lyssna och han tar svaret och du vet. Men det finns en grej, Imran. Att ibland folk tjafsar med varandra eller anklagar varandra med starka ord. Fast en kanske följer en hel medhabs åsikt, vi säger Shafi'ias åsikt, och annan följer en åsikt som finns hos Malikia. Och sen på grund av att man kanske inte känner till det här, det blir tjafs. Och fula ord. Eller man säger han ljuger. Så som folk har sagt ibland, jag säger någonting, de säger någonting som kanske jättemånga lärare har sagt. Och de kan säga så här, du går emot vad lärda säger. Nej, alltså jag har ju 1000 lärda också som säger det jag säger. Alltså förstår lite jag tänker. Bara en kille med en kort råd, vad ska vi säga till allihopa där? Det är konsensus, alltså alla lärda är överens om. Alla lärda är överens över en sak. De är överens över att såna här frågor som det finns olika åsikter kring i olika fiqh-frågor som kallas ijtihad-frågor. Alltså olika bedömningar, olika situationer i fiqh. Okej, okay? Gör man så här eller så där? Bryter det där wudu eller inte? Är det där fullständig wudu eller inte fullständig wudu? Olika åsikter, etablerade, kända och olika åsikter. Måste man i wudu stryka öronen eller om man hoppar över öronen, gills wudu eller inte? Så här, det är fiqh-frågor, bara några exempel så folk förstår. I dem är det inte tillåtet att tjafsa. Inte tillåtet. La inkara fi masail al-ijtihad. Det är inte tillåtet att tjafsa och avvisa varandra i såna här frågor. Men en fråga. Jag måste ändå bara flika in. Kanske någon säger, okej, okay, så när det kommer någon idag på YouTube som säger man kan fira jul, varför ska, och någon nu väljer att fira jul, varför ska man inte säga åt den att det är fel? Det finns ju en åsikt. Någon har sagt på YouTube. Eller någonstans. Och ofta är det YouTube och sånt man hittar svar på. Vi binder ihop det här igen med det vi pratar om först.
Nu har vi lärt oss att okej, olika åsikter, respekt, inte tjafsa, ijtihad, olika bedömningar. Jag förstår det. Men vi måste binda ihop det med det vi nämnde först. Etablerad och känd kunskap. De etablerade källorna i historien, de stora namnen i historien, de stora rättsskolorna i historien, de stora grundsätena för kunskap i historien. Alla säger nej, sen någon dag kommer han säga ja, man kan fira jul. Vi har redan förstått av det vi har pratat om innan, att det där har ingen plats. Det går emot det som är känt av våra kända etablerade kunskapsgrunder. Därför kan det inte accepteras. Och vad händer då? Då avvisar man. Då säger man det fel. Ja, på fint sätt man kan avvisa. Ibland ja, får man se fyra saker. Det är någonting annat att det ska behandlas på ett bra sätt och man ska ha visdom och gott beteende i det hela. Men det jag pratar om att vi pratar om är etablerade, bekräftade åsikter inom ramarna för erkänd fiqh inom Ahle Sunnas ramar som baserar sig på de här lärosätena och de här källorna vi har pratat om idag. Hängde alla med? Eller jag lovar er, alltså, jag har gjort mitt bästa i alla fall för att försöka prata om det här ämnet jättelätt. För att du vet, när man är i Instagram, folk sitter på mobilen. Det är inte som när man är i moské och alla sitter kanske och skriver ner. Och man stoppar lektionen, man frågar läraren något, han förklarar, så skriver man sudda. Det är ett helt annat alltså, sättet man söker kunskap på. När man sitter i ett klassrum eller moské, det är helt annorlunda när man sitter kanske med mobilen i hand eller datan eller vad det är. Och sitter kanske hemma och tittar. Och det förstår jag. Jag själv är så, när jag sitter med mobilen, ibland det klipps eller någon reminder, någonting, jag lyssnar. Jag sitter bara och lyssnar. Det är inte som när vi satt i profetens Hassans moské och studerade. Vi sitter där med penna och block och överstrykningspennor. Och man, du vet, det är helt annorlunda. Och därför försöker jag alltid, i alla fall för Insta och TikTok. Och till och med på TikTok, jag försöker förenkla. Och folk blir så här, du måste hämta alla bevis och allting. Jag har en minut på mig. Hur ska jag hinna säga alla lärdomar och alla bevis och allt på en minut? Folk vill ha svar nu. Får jag käka gelatingodis eller inte? Ja, nej. Han vill inte höra hela svar i 10 minuters svar. Folk... Det är bevisat forskning. Folk kommer inte... Om jag nu lägger ett svar 17 minuter på YouTube om fate. Eller jag har ett svar som är 40 sekunder. Vilket tror ni folk kommer att kolla på? 40 sekunder självklart. Hänger ni med? Snabba svar. Hänger ni med? Hayyakumullah. Det är därför jag försöker svara så där kort ibland. Ja, det är inte så att svaret är så kort, utan det är ju längre. Olika lärda har sagt någonting. Jag tar det där bakom. Jag lägger det till en minuts video. Sen här fråga. Det är mycket relaterat till det vi pratat om. Om man lyssnar på olika madhab, kan man ta det som man tycker om. Av det vi har gått igenom idag och de riktlinjer vi har pekat på, det här är inte möjligt. Och vad tycker du om då? Och vad bedömer vad du tycker om? Eller det som känns nice? Eller det som låter bäst? Eller det som är hårdast? Eller kanske det som passar i Sverige mest? Nej, det handlar inte om det. Det handlar om två saker. Guds fruktan och god tro. Att du försöker komma Allah nära med det här. Och att du frågar den du vet har koll, så du är säker på att rätt kunskap kommer till dig. Det här är två saker. Har du de här två pilarna i livet, har de här två stycken ingredienserna, så kommer det oavsett vad som händer, så kommer det visa dig åt rätt håll, och det att du är gudsfruktig i att verkligen försöka ta en sån här slutsats, att det handlar om att göra alla nöjd. Det kan inte vara som jag vill, utan det är att göra alla nöjd. Och det andra är att du tar slutsatsen av den som du frågar eller vänder dig till, som du litar på, har god tro till och vet kan. För här kommer vi, om vi relaterar till det här, om man lyssnar på olika medhav. Hur lyssnar du på olika medhav? Vad finns de att lyssna på? Lyssnar varje dag 15 lektioner. Eller du lyssnar först kapitlet om rening, en medhav, sen nästa dag kapitlet av rening, en, två medhav. Det där kommer ta ett halvår att studera. Så en person i den här nivån, och en person på den här nivån, har bara ett val kvar. Fråga den som jag litar på. Fråga en med kunskap. Jag kan inte mer.
De kanske tänker så här, Imran. Vet du vad jag tänker? Någon kanske är uppvuxen i en familj där man har lärt sig, vi följer Hanafi madhab exempelvis. Okej? Och sen personen lyssnar på mitt konto och tänker okej, ingen vet vad jag följer. Det är ett god tro. Sen en annan dag de kollar på Abdallah Suedis konto. Ingen frågar vilken madhab har. Men de tycker om det här lektionen och tror på varannan sak. Och sen Sheikh Sabiks konto. Och sen den andras konto. Och sen någon på YouTube. Och det är det jag tror folk tänker sig. Vänta, ej, vänta, min madhab var ju det här. Men jag vet inte vad de här säger. Men deras svar är bra och jag följer det. Är inte det okej för dem? Som inte går Här in är i grejen. djupet av sin madhab. Och då är det Här god är tro, frågan de du tror på. precis. Grunden och utgångspunkten i det här fallet som du beskriver, det är ju att han ska ta det som han lär sig av dem han litar på. Oavsett vad det egentligen blir, för han gör det i god tro för att det är det han lär sig, han kan inte annat. Alternativet skulle vara att han har lärt sig i sin madhab som han går på av Ahlus Sunnas madhab, de fyra rättsskolorna, att det ska vara på det här sättet, och det är det han har lärt sig och uppvuxen med. Och sen hör han från Mosa, från dig någonting annat. Det finns ingenting som kräver från honom att han måste lämna det som finns i hans madhab som han har lärt sig där också. För den är lika erkänd som den du nu ska informera honom om någonting annat. Så det finns inget krav på att han måste lämna det för dig. Okay. Men det finns samtidigt en fullständig rättighet som okunnig person, eftersom personen inte kan mycket, att gå på det du säger i form av god tro och Guds fruktan. Inga problem. Men det är inte att välja. Det är att lita. Det är inte att göra så här, till exempel i min madhab, det sägs att till exempel om hunden någonting. Så jag bara nej, jag gillar faktiskt hund. Ah, jag kollar på en annan madhab, säger det. Jag söker, jag vill hitta det som passar mitt Vi liv. nämnde Och vi lämnar det, Guds fruktan. den som letar kryphålen istället för att gå på den som han har tillit till, eller den som han lyssnar på, de som han har förtroende för av kunskap och svar. Han försöker hitta någon annan som säger någonting annat, så jag har det bra. Det här, en sådan person hamnar i hyckleri. Det är förbjudet det här. Det är inte okej. Du måste gå tillbaka till först och främst att kolla med ditt hjärta så att du inte leker. Det här är det, här, det, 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 det handlar, alla de här, Musa, varför vill du ha svar? För att du ska göra rätt på domedagen och få belöning, eller hur? Annars varför? Fråga dig Eller själv, inte hamna i varför? haram. För att du inte ska göra haram, för att du ska hamna i paradiset, bli förlåten av Allah, få belöning för att göra gott och inte göra fel. Ja, men då har vi redan svarat på första punkten. Guds fruktan. Ja, allt handlar om att göra rätt. Men du kan ju inte komma fram till rätt nu. Vet du vad rätt är? Ja, du frågar den som du har förtroende och kunskap om, att han vet, han kan, jag tror på han. Oavsett om det nu kallas madhab, eller om det kallas dig, eller den som man har förtroende för personens olika nivåer, bidrar till att man måste fråga den man litar på och har kunskap, och sen gå på det. Och det finner vi bland sahaba och deras elever, följeslagarna och tabi'in, deras elever. Det var exakt det de gjorde. De hade en fråga, de gick till den kunniga som fanns i staden, de litar på honom. Här Ibn Mas'ud, där Ibn Umar, där Abdullah Ibn Abbas. De gick till den som var nära till han, som de litar på, de frågar, och jazakallah khair, och sen de går hem. Och var någonstans ser jag det här, Musa? När det kommer till frågor om skild, inte skild. När det kommer till frågor om nikah, gills nikah, inte gills nikah. Då ingen frågar om åsikter, ingen frågar om bevis, ingen, jazakallah khair, direkt, jazakallah khair. För varför? För den kan ändå ingenting. Den kan inte argumentera för något, den har aldrig hört någonting i sitt liv. Den vill bara ha ett svar. Sen plötsligt när det kommer till hunden då, men jag har hört, wallah, en grej. Oh, musik, jag har hört. Ah, men plötsligt när det kommer till, är den här hadithen sahih? Jag ska fråga Sheikh Imran, är den här hadithen sahih? Jag svarar ja, khalas, den blev sahih. Varför det? Varför frågar du inte? Men jag hörde, det finns svaga hadither. Därför att du vet att du inte kan. Du frågar den du litar på och du kör på det. Bäst khalas. Den Det är tilliten så och vi gör när vi frågar ulema. När vi själva, när vi frågar alltid dessa du. ulema, man frågar, man tar och går. Jag vill bara se om alla hängt med, för att jag är rädd. Jag är ganska rädd att man kan missförstå. Alltså, vi vet inte vem som sitter bakom skärmen, man vet inte nivån. Det är därför jag inte haft det ämnet just nu. Jag har inte vetat hur man ska ens prata om det här ämnet så här. Så här enkelt. Ja, det är Har ni hängt svårt. med syskon? Jag tror inte ens det går på en. Alltså, jag tror att man måste studera och studera fiqh och studera usul fiqh och studera madahib och Det är ju subhanallah. Må Allah vägleda oss alla. Jag hoppas verkligen jag har sagt till folk
Ni alla är duktiga, ni går i skolan, många av er, ni är driftiga, många av er kanske har företag, ni som lyssnar sen eller nu. Ni kan bli kunniga i islam. Du vet, jag predikar nu till folket att vi behöver folk som blir lärda i Sheikh Imran. Förstår du? Absolut, absolut. 2021 och corona, varför folk har suttit hemma, de skulle ha kunnat memorera Koran. Vi behöver det, ni är viktiga, wallahi, jag skojar inte, ni är jätteviktiga. Förstår ni? Alla ni är viktiga. Jag ska ta bort den, jag skojar. Förstår ni? Därför jag hoppas, jag dua för er och jag hoppas för mig själv också, Sheikh Imran, att vi blir kunnigare och bättre och ni blir kunnigare och bättre. Och om det är någon som är såhär, ey, jag känner att det här är min grej, jag känner att jag vet. Alltså helt ärligt, ibland det kan vara någon, han känner att han är bra på att skriva eller någonting, han kör hela vägen i sin grej sen. Medan en som känner, ey, du har förstått lite hadith, du börjar förstå Koran, du har lätt för att memorera, stoppa inte då. Kolla vart de folket av kunskap är. Gå in i det där fältet. Bli hafid. Tänk inte, det var förr i tiden man kunde bli kunnig. Kämpa. Förstår du? Nu. Om du känner att jag har lätt för att förstå saker, hadith, och jag känner att gå in i det fältet. Och även om du kanske känner att det har varit lite krångligt, lite svårt. Kör ändå. Det är din religion. Det är Allah. Det finns inget bättre än den här kunskapen. Förstår ni? Islamisk kunskap. Att man är stabil. Därför jag råder alla personer att studera. Alla kommer inte bli imamer, men jag råder folk studera lite varje dag. Om du lägger 10 min per dag, 10 min, 10 till 15, 5 till 10, 30 min på islam. Du läser från Koran, du läser tafsir, du lyssnar på en lektion. Nu var islampodden, du lyssnar på islampodden, du lär dig någonting där. Du följer Imrans konto, du lär dig från hans konto. Yani om 2-3 månader, 4-5 månader, ett halvår, du kommer att lära dig. För den som vill, du vet, få en hum om olika saker och lite kunskap här och var. Sen de som vill ha ännu mer, islam.nu, jag råder, gå in där, kolla serierna, ta en serie i veckan. Jag lovar dig, inshallah, skriv ner, försök memorera grejer. Ha någon vän du studerar med så kan ni testa varandra. Och inshallah, vi kommer ha, jag vill att det kommer en generation, bi'idnillahi ta'ala. Och det har kommit, Imran. Den här generationen är inte som förut, där folk bara spred hadiser, ingen brydde sig. Nu folk börjar fråga nu. Ey, stämmer det här, Musa? Stämmer det här hadisen? Nej, det finns falska. Även när det är autentiskt Bukhari muslim, folk finns ändå, ey, stämmer det här? Och folk har börjat ifrågasätta, och folk har börjat ifråga nu. Det är bra. Wallah, det är ett bra tecken. Väldigt bra tecken att folk inte bara suger åt sig hur som helst. Alhamdulillah. Och inshallah, 2021. Alltså det här året, bi'idnillahi ta'ala, vi ska ännu mer, bi'idnillahi ta'ala. Jag råder folk, wallah, följ Imran och Abdallahs konto i islampet nu och dra nytta, bi'idnillahi ta'ala, syskon. Jazakumullah khairan. Alla verkar ha hängt. Kan ni bara en tumme upp ifall ni hängde med? Inshallah. Alltså, jag skulle helst inte se Instagram. Jag skulle säga då på svenska islampet. Den har över 1500 lektioner kanske. I olika ämnen, alla möjliga ämnen. Nybörjarämnen, djupare ämnen. Serier om allt möjligt. På min IGTV, jag har viktiga serier med Sheikh Imran och Sadek och med Abdallah Swedi. Abdallah Swedi, som ni ser, jag brukar föreläsa, men det är inte så att vi är samma nivå. Glöm inte bort det, han är lärare i profeten Sallallahu moské, han är sheikh där alltså. Subhanallah, nu när jag tänker efter. Han är sheikh i profeten Sallallahu moské, Sallallahu alaihi wasallam. Och lärare i Medina universitet. Han är lärare. Jag Imran studerade med Abdallah samtidigt. Han är lärare idag där. Förstår ni? Så ni kan följa hans konto på svenska. Fråga frågor och grejer. Inshallah vi sparar live i Bidnil. Inshallah. Bara att alla hängt med och alla är på gott humör och god aura. Och bi'idnillah vi ska försöka. Imran, wallah, gör dua för mig och Imran att det finns mer tid att man kan lära ut. Och kurser och på ett annat sätt än bara så här. Bi'idnillah ta'ala. Inshallah, vi sparar live. Jazakumullah khairan. Eller Imran, vi klarar för ikväll, eller? Alhamdulillah, du får stanna här. Har ni detaljfrågor där ni kan gå till Imrans privata konto, alltså Instagram, och fråga, inshallah. Jazakumullah khairan. Wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.